Det var en gång en fest på Nappis där några vänner plötsligt blev oens över vad som hade hänt på toaletten. Det var nämligen så att när Karl-Oskar kom ut från toaletten höll han en papperssamling i handen som ingen kunde komma överens om hur den hade hamnat där. Är det du nu? Ja, så det är inte jag. Det är inte jag som har lagt ut det här pappret. Är du säker? Jag vet inte vem det är. Jag skulle tippa på att det är Elina. Men det är absolut inte jag. Jag tror inte att det är du. Du ser inte ut som en person som gör sånt här. Nej. Och Nathalie skulle kunna göra det i och för sig. Men det är ditt eget hem. Nej, du ska inte göra sånt. Du är inte den. Nej. Du filmar inte ens. Så det finns bara en person kvar som skulle kunna göra något sånt här. Bort här. Vem är det då? Det är du. Om jag ska vara lite Sherlock Holmes här som ni båda gillar. Så Jag är inte vem har varit på toaletten? Jo, du har varit på toaletten. Och det är du som har gjort det här med pappret.